Unna dig ett besök hos Sissis hår och naglar. Som utbildad nagelteknolog och frisör hjälper jag dig både med att få extra fina naglar och en frisyr som du trivs med. Hos mig kan du bland annat få manikyr, pedikyr och förstärkning av dina naglar. Jag jobbar också mycket med handmålade dekorationer som gör dina naglar unika och strålande vackra. Som frisör utför jag till exempel klippning, permanent, färgning, hårförlängning eller varför inte en uppsättning inför festen. Välkommen att kontakta Sissis hår och naglar.